Till att börja med så kan man ju faktiskt slå fast att det finns inte det självklara samband som vi ofta antar mellan hur någon ser ut och hur de mår. Alltså det är en seglivad myt, kan man nästan kalla det, att en vacker människa per automatik mår bra eller själv uppfattar sig som attraktiv, utan det sambandet kan man inte finna, utan det är däremot så att människor med en god självkänsla oftast är nöjda och tillfreds med hur de ser ut. När jag började min tjänst på Sahlgrenska plastikkirurgiska mottagningen så blev frågan aktualiserad även utifrån ett annat perspektiv, där jag möter föräldrar som har fått barn som på något sätt har kanske en diagnos av något slag, ett syndrom som medför någon form av avvikande utseende. Föräldrar kan då ganska ofta få en oro kring hur ska det bli för mitt barn? Kommer det att få det svårt? Hur ska jag svara på frågor som kan komma? Hur ska jag förbereda mitt barn på bästa sätt? Alla föräldrar vill ju sina barn väl, vill att det ska bli en liten person med självkänsla och som tar sig an livet med nyfikenhet och glädje, och vill naturligtvis hitta sätt för barnet att möta världen på det sättet. Och då brukar jag istället betona värdet av att tala med sitt barn, tillbringa tid med sitt barn, aktivt lyssna på sitt barn. Vi kan lätt snarare gå in i att kanske tänka att vi ska bekräfta genom att berömma, men det är inte riktigt det jag tänker på, utan att vara lyhörd och öppen. Inför sitt barn vara nyfiken. Hur upplever du det? Och kanske då också i det vara beredd på att ibland möta ett barns funderingar eller bekymmersamma hållning. Så kanske är mitt barn ibland ledsen över att ha fått en fråga eller en kommentar eller en blick. Då är det viktigt att jag som förälder själv har närvaron i samtalet med mitt barn. Jag behöver inte kunna ge en bra förklaring nödvändigtvis eller vara på något sätt. Vi kanske ibland kräver av oss själva att vi ska kunna lösa allting. Det kan vi inte. Men däremot så kan vi vara kvar och lyssna på ett barn. Sen finns det andra saker som jag kan hjälpa mitt barn med. Så till exempel om ett barn har en diagnos eller en sjukdom, att barnet själv vet vad det är för diagnos och kan själv berätta eller svara när de får frågor. Det är en bit som är viktig för att bygga självkänsla och att på något sätt kompetensen att klara sig, stå på egna ben. Att låta ett barn utifrån barnets mognad och ålder ändå få lov att bestämma lite grann över sin egen tillvaro och inom rimliga gränser, nu när vi till exempel talar om utseende, lite grann kunna kanske påverka vad man har på sig eller vilken frisyr man har, att det finns någon respekt för barnets egna önskningar. Hjälpa ett barn att förstå att blickar och är ett tecken på nyfikenhet. Att hjälpa ett barn att inte bli rädd, utan att tolka omvärldens blickar som att människor tittar på det de inte känner igen. Och sedan när de har sett det så vandrar blicken vidare, och det är inte en dömande blick. Hitta ditt barns intressen. Att
Tycker ditt barn om att spela fotboll? Tycker ditt barn om att musicera, sjunga, dansa, måla? Vi människor är så mycket mer än hur vi ser ut.